Bomoko ya mboka.com émission donc kuna so côté na site wana au mona makambe belé bako sabino te yango ne mikolo yo wana pena to Mathieu Kiti soko tuni nzambe mikolo na prière biso ka kota na 3W bomoko ya mboka bino bo mona nzambe soko bise mission bongo bino bo sa wapi 3W bomoko ya mboka bomoko ya mboka 3W. Bonjour bande konanga nyoso, mes frères, mes sœurs congolais. Tala, restez connectés, kozapete. Oyo bomoko ya mboka. Babi si bomo na vraiment les lots ma doko da banda no santo beta to senga ko lycée to senga permission et ça grâce à Patrick Momo digital. Siko mboka na mboka ya ba kontinango awa siko digital ya solo Patrick Momo ha. Yete kangi ma solo ma solo ba image. Oya ni boluka na Patrick Momo awa makamto za kitoko. Kitoko lilo. Babi, bye bye, Anna people. Pona site oyo bomoko ya mboka nazangi maloba oloba mais nazo senti na motema nanga eza site moko oyo kende musika yango na pamboli visionnaire nango pe na pamboli ba collaborateur nyonso nzamba pesa bino ba makoki place bozai ko suka nzamba mema bino likolo nzamba mema bino vraiment likolo nzamba baksela bino ya mingi ngalo kwa prophète. Bonjour, bonsoir, na esika nyonso bozali bipa nyonso bozali kolanda biso na kati ya bandako na bino bipa nyonso bozali kolanda biso na émission na bino na kati ya bomoko ya mboka www.bomokoyamboka.com. Bongo lelo tozali bongo awa na Stockholm na cadre ya émission na biso ya culture pe événement tozali ko awa na biso na kati ya studio ko lakisa bino makamni zekoleka awa. Alors journal lelo tozali pina na esengo mingi ko yamba jeune to kosola mingi makambo ba jeune. Alors mingi to ko bango na Sédois parce que communauté na biso le bara mingi Sédois to toza vraiment à l'aise tant que toza lo ba langue nyonso to ba lingala na za capable na lo ba na lingala français chilo ba bien swahili mais lelo pona bonne audition ya bino nyonso to ko landa na lingala pe sœur na biso oyo a ko présenter événement lelo a ko bango na Sédois. Alors yo kaka sidote oko zala na occasion opportunité ko yoka ndeni le baka mo quelques mots à Sédois. Alors lelo to koloba mingi etali ba jeune organisation ba jeune namoni na 2015 awa vraiment ba jeune ya mboka oyo ba telemi makasi ba telemi pona kolakisa vraiment que photo zala na bomoko lokola émission na biso a bomoko ya mboka balingi bazala ini. Alors lelo toza pena esengo mingi koyamba mwana na biso sœur na biso leki na biso Marilyn. Alors to yamba na pisa bonjour. Hey. Tack för att jag fick vara med. Yo kando beretalite likamnino ili biso aboye na kati ya émission na biso bomoko ya mboka. Yebisa biso na bondano ko se présenter yo moko pona ba oba yebi yote. Alors comme ça ba oyo na ba mona yote o se présenter aux alinani. Loba na langue nyonso lingi na yebi ko yo ba chiluba ou ba lingala ou ba français mais se sentir à l'aise ou ba na suédois. OK, présenter aux alinani. Mitt namn är Marilyn Mabambo. Jag är ordförande för Kongolesiska ungdomsföreningen i Sverige och är även assistent för Kongo United, fotbollsklubben. Jag är här idag för att informera er om vår förening och den 14 mars då det är det stora mötet. Vår förening är till för våra kongolesiska ungdomar. Vi vill bygga en plattform för ungdomarna så att de kan liksom föra en gemenskap och göra någonting tillsammans och bygga den här solidariteten som ska finnas för oss ungdomar eller mellan oss ungdomar.
Bon, on a interprété quelques mots na ba oyo baza ko yoka sirote azali bongo jeune azali pe ko landa makambo etali jeunesse ya wana Suède azali directrice oyo akambi association ya jeune ezali groupe moko ezali ko bana mikolo aussi babandaki alors tozo landa nazo poser ba question ya zo répondre alors ndeko na biso Marilyn communauté il y a des jeunes bozo ko s'organiser en dernier et banda kala ou bien bande sikoyo ou bien yipsanga bisonano vi hade planerat det här länge. Vi har pratat om att göra någonting tillsammans, men det är lättare att få det sagt än få det gjort. Men i år så bestämde vi, eller i år 2014 bestämde vi oss för att verkligen skaffa organisationsnummer och göra det här på svart och vitt. Så jag och 2 andra personer som tyvärr inte är här idag, min kollega Judith och min lillebror Jordi, vi bestämde oss för att starta föreningen. Och nu har vi vår förening och vi har haft en aktivitet som vi hade i början av december. Och då var det en kvällsträff för tjejer där vi introducerade oss till varandra, pratade lite och sånt där. Det var som ett kickstart för första liksom, aktivitet för föreningen. Och vårt mål med den här föreningen är då att vi ska ha aktiviteter, vi ska ha föreläsningar, vi ska ha motivationssamtal och bygga någonting tillsammans liksom. Vi vill, som jag sa innan, vi vill ha en samhörighet. Det finns det tyvärr inte idag bland oss. Fester räknas inte direkt. Vi vill ha någonting mer än så liksom. Vi vill ha utöver nöje, så vi vill även ha det större. Oui, namoni bo bozo ko s'organiser namoni bo telemi ba jeune Scandinavie, vraiment félicitations surtout ya Stockholm na kati ya Suède. Alors na ina yeba organisation na bino ou bien association na bino ba jeune ezaka kana Stockholm ou bien ezali regroupé ko kende pe na ba région mususu na ba province mususu. Alors ezandenge nini? Vi finns ju här i Stockholm. De som har hand om föreningen, men vi heter ju Kongolesiska ungdomsföreningen i Sverige. Vi förväntar oss inom en snar framtid att vi ska ha byggt upp den här tilliten så att andra vågar se fram och vågar starta någonting i andra regioner under ett och samma namn. Att vi har olika basstäder liksom. Exakt. Så det ska självklart inte bara stanna inom Stockholm, men vi börjar ju här för att det är här Congolais finns. La fois passée, Nazalaki na réunion ba jeunes congolais, ba s'organiser pour la première fois et le cas qui pensa qui toko prochainement au beaucoup organisé le 14 mars. Alors non seulement na paramoko albi ba organisation na bino ba jeune vraiment na kotika mwana nanga kende ko sangana na binote parce que naibi makambo sala te mwana nanga za no jeune aza 17 ans na lingi ba kendo lingaye kuna obieba ba na jeune fille alors na comprendre yaki alors yo ko lo banini pona parents o azali penza inquiète na ba organisation na bino ya vi vill ju ha så nära kontakt som möjligt med våra föräldrar. Vi vill att föräldrarna även ska vara engagerade, att de ska ha sina åsikter i det här. För att, som sagt, de ger ju sina barn till oss. Och det är klart det ska finnas en tillit där någonstans. Och därför, som jag sa, så vill vi ha en nära kontakt med föräldrarna. De får gärna följa oss och se vad vi gör. Om någon förälder vill vara med på någon aktivitet kanske och känner att ungen är för liten, nej men jag vill vara med, absolut. Vi vill att föräldrarna ska känna sig säkra när de ger sina barn till oss, när de låter sina barn komma till oss på våra möten, på våra föreläsningar eller utedagar. Det är klart. Så de ska inte känna sig oroliga för att det har inte gjorts innan på så sätt liksom. Jag förstår var oron kommer ifrån, men vi har inte haft ungdomsföreningar på så sätt så att man kan liksom börja tveka. Vi måste först ge det en chans innan man kan börja bli tveksam. Ok, binomo ko ba parambo yoki ke foko sangana ko za na bomoko lokola biso moko na kati ya bomoko ya mboka tozali na bomoko ba jeune boya
mais l'activité nini bozango na bakati ya organisation na bino ou bien bozo préparer nini l'activité nini oyo nga en tant que parent na koti na mwana na nga kene na ba organisation na bino na ba förening na bino le belano ba vi är som sagt ett nystartat förening. Vi har haft en aktivitet innan. Det vi planerar är att vi kommer ju ha medlemmar i olika åldrar. Alla kan inte, en 10-årig kan inte göra samma sak som en 17-årig. Utan det kommer vara indelade grupper där man anpassar sig efter åldrarna. Ju högre upp i åldern du är, desto mer avancerade blir aktiviteter. Att man har mer allvarligare samtal med 17-18-åringarna om livet och annat. Och jobb och sådana saker, medan barn i 10-årsåldern, de vill ju bara leka av sig, de vill ju gå på utflykter och sådana saker. Så det är typ de sakerna vi har, utan det ska inte bara som sagt vara nöje, utan det ska också vara aktiviteter som har kvalitet, som gynnar en. Att man har, som vi hade innan, kvällsträff för tjejer, där vi diskuterar samtal om att vara kvinna och att vara svart. Och hur det är liksom, om man bara bollar av och pratar med varandra och får lite råd och tips och vad man kan göra, vad vi kan göra. Och alors na ina tuna sikoyo na ba association na ba jeune oyo bozo organisé na Stockholm na Suède boy. Alors nani azali membre à partir à quel âge? Soko za na 6 ans, 7 ans, 12 ans, 24 ans ou bien 36 ans, 40 ans, nani aza jeune oyo azo considérer que bazo ko benga est jeune na kati association na bino? Enligt oss så klassar vi ungdomarna mellan 10 till 26. För att som sagt, är du i Sverige 18 år, då är du vuxen. Men sen har vi också en barriär däremellan. Då är det ungdomar mellan 18 och 25-26. Det är ofta så att efter 25, då är du bokstavligen ung vuxen. Då är du inte ungdom längre. Men det är klart vi vill att folk utöver den åldersgränsen som vi har ska vara engagerade. Vi vill ha stödmedlemmar. Vi vill ha medlemmar som kan volontera i de arbetena vi gör. Och det brukar oftast vara personer som är äldre. Och de vi vill också ha i vår medlemslista liksom. Absolument. Si on comprendre bien, ils allaient à partir de 12 ans, tu avais 6 ans. Donc, on a pensa jeune, on a considéré le la jeune dans cette association. Mais ceux qui ont 26 ans, ils ont la médecin qui a välkommen till. Absolut, de är välkomna. Det är klart vi vill att så många som möjligt ska delta. Det kan vara folk som också känner sig ungdomliga på så sätt. Eller att man bara vill vara en del av en förening. Man vill känna samhörighet. Då är du välkommen. Men vi sätter mer fokus på ungdomar mellan 10 till 26. Stödmedlemmar som sagt är välkomna. Du är välkommen att säga din åsikt. Du är välkommen att vara med på våra aktiviteter även fast du inte kommer bli inräknad i våra budget. Men on a solo ina paramoko ibsinga bino ngana zana plus de 40 ans plus alors moi na zana 17 ans. Na zala nakati po na yeba makamuni nezo se passer nakati organisation na bino. Est-ce que azana droit kuzala nakati? Som jag sa innan, vi vill ha så nära kontakt med föräldrarna som möjligt, så mycket som möjligt. Vill de vara delaktiga i det här så får de jättegärna delta i form av att de ger sina åsikter, att de kommer på föräldramöten, att de tar del av vår information och se också till att deras barn blir mer engagerade i det vi håller på med. Och vara med som att delta i aktiviteter och delta i andra saker. Så är föräldrar tekniskt sett inte välkomna. Men ni är välkomna på andra baser. Liksom. Alors, parents, vous allez välkomna na cause la net ba membre ya ko soutenir ba jeune so mo na dans quatre petits na mona na bino association ils allaient peut-être regrouper ba jeune pour baza na bomoko balanda bilanda landa te c'est na bino azali ko inviter ba parents baza la wana pour na ko surveiller bana na bino. Mais pourquoi nini kaka sikoyo année passée bozalaka te année collé bozalaka te pourquoi quand en 2014 ebomisi association des jeunes pourquoi pas kala on a te bozalaki wapi för att
ju äldre man blir desto klokare. Och sen också att man måste finna tid för sånt här. För att starta en förening och driva en förening, det tar mycket av ens vardag också. Vi tjänar ju ingenting på det här. Vi gör det bara för att vi vill göra någonting bra. Och man måste finnas tid och engagemang för att göra det. Och då hade vi inte tid eller engagemang. Och nu när man väl är lite mer utbildad i saken och man har börjat förstå saker och ting lite bättre, så tänker man vad kan man göra för att göra saker och ting bättre. Och då kände vi att det här var vår alternativ, det vi kan göra för att göra saker och ting bättre för ungdomar i Sverige. Sen vi göra någonting bättre för ungdomar. Det que bao basa i boso ba kokakite ba parents basa i boso ba kokakite ou bien basa irresponsable ou bien incapable ou bien misslyckat ninga balwa na södra. Jag vill inte kalla det ett misslyckande, men de försökte. Samtidigt så är våra föräldrar från en annan generation. Visst, de har också varit ungdomar. Men de har en annan mentalitet som de har växt upp med. Och vi har växt upp i Europa. Det är inte samma sak. Det de har fört med sig till, alltså från deras ungdom, kan de inte direkt lägga på oss på så sätt. Liksom. Det kommer inte funka eftersom det är olika tidsepoker och det är som sagt olika mentaliteter. Men bango ba ke biso to etike bana la biso na ndenga culture na bino lokola bokolia wa bokola ma wa bozo perdre identité na bino culture na bino. Ska ju bino. Jag känner inte att vi förlorar vår identitet så länge vi vet vart vi kommer ifrån. Våra föräldrar, det är klart de ska lära oss om våra traditioner, våra kulturer. Men sen finns det en annan värld också där man måste växa, alltså man måste inte anpassa sig, men man måste göra saker och ting annorlunda för att kunna ha det bra. Och i Sverige så funkar det inte på samma sätt som det funkar i Kongo. I Kongo så funkar det inte på samma sätt som det funkar i Sverige. Vi är i Sverige nu. Vi måste utbilda oss på deras sätt. Vi måste jobba på deras sätt. Så allting vi gör är anpassat efter det svenska samhället mer eller mindre. Så det vi kan lära ut är det vi vet. Eller lära ut det vi kan ge råd, det vi kan motivera om, det vi kan ge våra tips och det är våra erfarenheter. Det är efter hur vi har växt upp. Okay. Och det är här. Alors sikoyo nazakola na biso bato bazakola na bino bao bazo ya sika ba o ba ya une année 2 ans 3 ans o ba ye calamité. Alors conseil ni okopesa bino eloko ni boko soutenir bango po kola kisa bango integration na mboka oyo. Det bästa sättet och ha det bra i det här svenska samhället som ny är att man utbildar sig så fort som möjligt. Skaffa utbildning så fort du kommer hit. Lär dig språket, lär dig systemet, lär dig allt som man måste kunna för att klara sig här. För att har du inte utbildning i Sverige så kommer du bara hamna på de här mellan 9 till 5 jobben. Du kommer inte kunna klättra upp på så sätt. Du kommer vara tvungen att kämpa extra hårt. Men har du din utbildning så har du det på svart och vitt. Och då har du någonting att falla tillbaka till. Och det är det bästa du kan göra. Om du är ny i Sverige, skaffa utbildning. Jobb finns alltid. Det är också, visst, det är klart man ska jobba extra eller jobba heltid, deltid, vad man nu klarar av liksom. Men utbildning är viktigt. Namoni bozo vous avez une initiative bien. Est-ce que message nini oyo kokopesa vraiment na ba parents pour bazala na inquiétude te ba tinda bana na bango ke bazala inu aux besoin d'attendre ya ko lancer un message au tala cameraman na biso o lancer message pensa en suédois. Föräldrar, ni är jätteviktiga. Vi behöver er för att ni ska kunna pusha era barn och se till att de deltar i det här. För om ni struntar i det här så kommer de också göra det. Som sagt, det är viktigt att vi har en samhörighet. Och det är viktigt också att ni visar era barn att den här samhörigheten är viktig. Att vi inte ska
bara låta det vara, utan att vi måste göra någonting åt saken. Så se till att dina barn kommer på aktiviteter, se till att dina barn deltar i våra program, deltar i det som vi har att erbjuda er, eller erbjuda ungdomarna. Vi gör vårt bästa vi kan för att det här ska bli bra. Och utan ert stöd så kommer det bli svårt. Så speciellt till er föräldrar med barn med barn under 17 år. Ni bestämmer ju det mesta. Ni säger ju till vart de ska gå, när de ska komma hem och så vidare. Så då kan ni också bestämma att de ska komma dit vi är, att de ska komma till oss och sånt. Så se till att vara engagerade. Det är väldigt viktigt. Utan er engagemang så finns det ingen engagemang. Yo, à propos activité ni bozo organisé ou det vi har i tankarna, det är som sagt att vi kommer gå efter ålder. Okay. Ju äldre du är, desto seriösare kommer våra aktiviteter vara. Och ju yngre du är, desto mer lekfullare kommer det vara. Så de äldre ungdomarna satsar man på aktiviteter som jag sa, föreläsningar, att man har träffar där man sitter och diskuterar saker och ting som man kanske inte vill diskutera med vuxna och andra saker. Att vi hämtar människor som samtalar till exempel om sex som samlevnad, samhälle och hur det är att vara också svart i ett svenskt samhälle, hur det är att vara en minoritet i en minoritet. För att afrikaner är vi är bland de minsta, eller antal invånare som finns. Men så det är väldigt viktigt att bongo sikoyo na baparents oyo baza toujours na inquiété de que na koki na mwana nanga kuna te, parce que kuna ezaka ka makambo ya ko festa, bozaka na ba fest, bozaka ko lakisa bilamba, bozaka ka bolinga ka ba fest mingi ba fête na ba fête. Boko sala eloko te soki fête ezate mama sanga na kati ba bituma na kati. Alors bokolo banini na ba parents oyo bo sécuriser bango ke bana na bino marqué baza ba 18 ans plus ou ba 25 ans eloko moko ezala te ke vraiment baza na dans les bonnes mains. Eloko ni noko yikisa bango. Jag förstår vart de kommer ifrån, i och med att det har varit så förut, att det har skapats föreningar i sånt här syfte, men har slutat med att det bara handlar om fester och alkohol och kläder och sånt. Sånt är inte vi ute efter. Det är det sista vi har i tankarna. Det här är en grej som vi vill lämna, som vi vill ta bort och lägga vid sidan. Det är klart det är kul med att ha fest, det är kul att ha kul. Men vi måste också kunna ha ett stunder där vi är seriösa, där vi har andra saker utöver det där. För det är oftast det vi är kända för, tyvärr. Att vi har de här storfesterna och folk kommer och visar kläder. Och det börjar bli gammalt. Det börjar bli gammalt. Lancer ce message à Souka comme ça, to clôturer kala mingi tozo chité penga na ko souki ça. Lobela ba parents, lobela ba jeune, mingi ba jeune, ozo la ba jeune. Yebele bango ke baya na activité ou yebe na information ko le 14. OK. Den 14 mars så kommer det vara ett stort möte, och där kommer vi diskutera bland annat det här som vi sitter och pratar om nu. Vår förening kommer också vara där, och vi kommer berätta mer om vår förening och vad vi är ute efter och vad vi vill ha från er. Och det är väldigt viktigt att ni kommer faktiskt. Jag tycker att så många ungdomar som möjligt ska komma, och även föräldrar som vill engagera sig. Kom dit, kom och prata med oss, se vad vi har att erbjuda och vad ni vill och vad vi kan göra tillsammans. Så se till att vara där 14 mars i Fisksätra. Vraiment merci Marilyn. Nous avons complété le système d'invitation.
ezali bongo grande rencontre ya soirée moko ozala na fixeta ezana naka soki oza na sulusen ozwi tram ezokende na Salt Baden ou bien otali na sl.tc omona information ya air nini train kendaka kuna obiwa bus. Alors le 14 mars na 18h bajene nyonso bakokutana kuna bakosolola makambo na bango oza na idée moko innovative yaka nango tokotia na mesa kopartage ngo na baninga nao jour wana kutu toko distribuer ba diplôme na ba oyo nyonso bazwaka ba shokutu na bango ba permis de conduire depuis 2010 tina 2015. Alors ba jeune o bazana ba permis na bango bon informer biso botinda bino biso ba photocopie ya ba permis na bino toko chango benana ba diplôme comme ça jour wana bokozwa gratifier ça pour encourager ba jeunes na ba association na association ba jeunes oyo la jeunesse congolaise de la Suède. Vraiment na suki boye tuskumi na suka vraiment toza susu na maloba mingi ya koloba te toza kobenga ba jeune belé baya boya oza parents pe yaka parce que ozali ko otala makambo nini ba parents ba jeune bazo sala. Alors yo ozana parents oza inquiétude ba jeune ote kozana inquiétude te tinda jeune na yo tinda mwana na yo aya koyoka makambo parce que aza les papiers te olie ba aza information ya bato mosusu vomi aza mwana kati ya association ya la jeunesse congolaise. Bongo tosuki bongo topesi bongo merci na digital momo yemoko chef na biso patron na biso ya bomoko ya mboka.com na pesi bino merci lokola bolandi biso vraiment na pesi bino mbote place nyonso bozali bolanda biso kaka na www.bomokoyamboka.com émission na bino bolingaka ngai wa bino Victor Mkenge artiste polyvalent tokoyo monani bongo na mbala sima naza journaliste te mais nazali kaka présentateur vraiment na lingi bino mingi bolanda biso na prochainement merci au bye. Vraiment merci. Tack så mycket. Tack så mycket. bomokoyamboka.com émission donc kuna sokoti na site wana omona makambe bele bakosa bino te yango ne mikolo yo wana pena to matio kiti soko tuni nzambe mikolo na prière biso ka kota na www.bomokoyamboka bino bomona nzambe soko bise mission bongo bino bosa wapi www.bomokoyamboka Boboko ya Boka 3W. Bonjour bandeko nanga nyoso, mes frères, mes sœurs congolais. Tala, restez connectés, kozapete. Oyo bomoko ya mboka. Babi se bomo na vraiment lelo ma doko ta banda comme no santo beta to senga ko lycée to senga permission et ça grâce à Patrick Momo digital. Siko mboka na mboka ya ba kontinango awa siko digital ya solo Patrick Momo ha regarder ma solo ba image oya ni boluka na Patrick Momo awa makamto za kitoko kitoko lilo babi bye bye ana people pona site oyo bomoko ya mboka nazangi maloba oloba mais nazo senti na motema nanga eza site moko yo kende musika yango na pamboli visionnaire nango pe na pamboli ba collaborateur nyonso nzamba pesa bino ba makoki place bozai ko suka nzamba mema bino likolo nzamba mema bino vraiment likolo nzamba baksela bino ya mingi ngalo kwa prophète